i freden som två får förtjäna för sig själv, så kan de veta, så det inte blev svårt och även blev lönande för dem själv. Då kan de få känna i freden idag att i framtiden så kommer denna kväll att bli bra. För vi valde att vara i fred med en vän där vi går och håller handen utan att känna hur alla skäms för att vi var vänner tillsammans. Det är då en kvinna och en man förstod sig själv i fred. När de andra går där och glor så avundsjukt eller tror att de vet vad de går och är för fina för sig själv och visar vad de kan. Och ändå fick en kvinna och en man strunta i vad alla tror. De gick där och höll i handen och älskade varandra. Hur folken tror och glor. Det är då de är modiga, mänskliga vänner inom sig själv. De går aldrig och är feminister eller maskulinister, som man inte har börjat tala om än i det här samhället. Denna man och kvinna som går och håller i hand, de går inte och skäms för sig själva. För de vet vad som är sant. De behöver inte vara anti-män eller anti-kvinnor som bara ville vinna och skrika sig hes. Tala om för alla karar, ni är så odugliga och feg. Eller som männen kan få vara, ler, sött, nickar och svarar, ja, vi vet att de är inte bra, de där männen. Och sen går han där och slickar sig runt munnen. För han vet vad hon bestod av. Den jävla horan ska få tillbaks. Men mannen och kvinnan håller i hand. De skiter fullständigt i vad de andra tror att de kan. För denna man och kvinna, de lever i en säkerhet inom sig själv. För där går de och lever i vetandets andar, som i tystnad slipper tala i orden och låta för snällt eller som ett skäll. De bara vet att det är vi som är vi. Och vi behöver aldrig förklara för oss själva eller varandra varför vi ens älskar eller tycker om varandra. Vi bryr oss inte vad andra tycker om oss. Vi bara är det vi är. Men vi behöver inte orden att förklara kärleken för varandra. Vi bara ser på varandra, ler och vet. Fan, hon är så jävla fin. Och hon blir inte arg när jag säger det till henne. Ja, då vet hon också samma sak. Och hon behöver aldrig säga det. För hon kan lika gärna gå och vara glad. Som mannen vet, hon är helt okej. Och sen behöver de inte fundera mer. Som kvinnor och män som går och glor på dem där. Att de inte skäms. Tror de att de är mera värd? Det är det här livet en man och kvinna drömmer om. Även om de var totalt otippade många gånger om. Men så blev det här en bra dag för mänskligheten. Det här vi ska se en framtid. I kvinnor och män som känner totalt vad de är tillsammans utan att de bryr sig vad andra tänker om det själv.